Hej, det här är Katarina Mannheimer Ahlström, doktor i kliniskt socialt arbete, psykodynamisk terapeut och även hypnosterapeut. Jag tänkte idag prata lite grann om det här med narcissism och framförallt ur ett compassion-perspektiv. Så narcissism, vad är det? Det är ett personlighetsdrag som rör sig på en skala från några drag, så som vi, de flesta av oss har, till det som kallas för narcissistisk personlighetsstörning som drabbar ungefär 1% av befolkningen och med en majoritet hos män. En del av det anses vara genetiskt, man har en predisposition och resten är socialt överfört. Vi socialiseras in i narcissism. Och hur känner man då igen en narcissist? Det här är en person som har ett extremt behov av att få stå i centrum, har ett extremt behov av att bli bekräftad, har ett väldigt stort behov av att få ha rätt, och det tenderar ofta att vara så att man lätt trycker ner andra för att själv få känna sig lite mäktigare. Narcissisten är empatistörd. Har störningar i sin empatiska förmåga, vilket betyder att narcissisten inte kan sätta sig in i att något kan göra någon annan ledsen. Man har väldigt svårt att ta kritik, medan man själv har väldigt lätt att ge kritik. För innerst inne så är man fylld av känslor av värdelöshet. Och därför är självkänslan så vacklande. Och minsta lilla kritik påminner en om att den här självkänslan egentligen är väldigt dålig. Narcissister förhåller sig ofta hånfullt, arrogant, föraktfullt, ser ner på andra. Inga trevliga individer att ha att göra med. Men de återfinns ofta i arbeten och positioner i samhället där de ofta syns. Därför att de rent naturligt söker sig till platser där de kan få bekräftelse, bestämma över andra, ha makt, kontrollera, härska och så vidare. Det betyder inte att alla chefer eller mediepersonligheter eller influerande personer i samhället är narcissister. Långt ifrån, men de tenderar att söka sig till områden, platser där de syns. Så hur blir man då en narcissist? Om man anlägger ett compassion-perspektiv så ska man kunna säga så här, att tänk dig ett litet barn som växer upp i en miljö där inga mjuka värden premieras. Där barnets känslighet kanske görs narr av och barnet blir hånat och blir ombett att sluta vara pjoskigt eller inte känna sina känslor, inte gråta, inte vara det här känsliga barnet som är sårbart. I en sån miljö så börjar man ta avstånd från den egna känsligheten, för den har ingen plats, den blir inte premierad. Och istället så utvecklar man ett förakt för sårbarhet, ett förakt för svaghet, ett förakt för den egna känsligheten och egentligen för den egna personen, det egna känslolivet. Och man gör om sig själv till en falsk personlighet som spelar ut egots känsloregister. Lever helt i egots värld, kan man säga. Och i den världen så tar man också avstånd från andra människors känslighet. Man ser ner på alla som är känsliga på olika sätt. Ser ner på sårbarhet och svaghet. Det är ett sätt på vilket narcissism utvecklas. Det utvecklas också om man lever i en miljö där man får veta att det finns specialregler för den samhällsklass eller det skikta samhälle som man representerar. Att vår familj är bättre än andra familjer. De regler som gäller för oss gäller inte för andra eller tvärtom. Så har man en särställning och får veta att man är mer betydelsefull på något sätt, eller så kan man skapa ett berättigande som sen senare blir narcissistiskt. Det kan också vara så att det här barnet har vuxit upp i en miljö där endast prestationer premieras. Det spelar ingen roll vem du är. Den du är värdelös i sig. Det är bara det du klarar av att prestera
och kanske hur du ser ut eller vilka du senare känner och senare vad du tjänar eller vilken position du har i samhället. Det är bara det som betyder någonting. Och det här skapar ju en väldig känsla av tomhet och ytlighet. Så det är sätt på vilket narcissism kan utvecklas. Och hur gör man då när man har att göra med en sån här person? Det brukar inte hjälpa att appellera till det mjuka eller till att försöka inspirera den här personen att hitta tillbaka till sig själv. Men däremot att försöka inspirera den här personen att ta hjälp i terapi. Därför att det gynnar relationerna i den här personens liv. Det kommer att göra livet lättare för både personen som har narcissistiska drag och dess omgivning. Terapi kan hjälpa. Så om narcissisten förstår att det kan vara till nytta för en själv så brukar det kanske kunna leda till att man närmar sig terapi. Annars tycker man att man inte har något behov för det är fel på alla andra. Ett annat sätt att förhålla sig, om man talar då om compassion inför sig själv, det är att förhålla sig med extrem integritet och inte gå in i några som helst diskussioner med en sån här person, utan vara respektfull mot sig själv och sätta adekvata gränser. Inte köpa att man görs narr av till exempel, utan gå in i en väldig integritet. Och även bete sig med väldig respekt gentemot den personen som är narcissistisk i sitt förhållningssätt. Därför att bemöter du någon med extrem respekt, vördnad, hänsynsfullhet, så finns det inget utrymme för sarkasmer och att man skämtar på någon annans bekostnad eller att man görs narr av. Så adekvata gränser, respekt, integritet och vördnad och uppmaning till att jobba med sig själv för att det är gynnsamt är mina tips. Tack så mycket. Hej!